den här matchen så sa du att ni skulle bjuda publiken på någonting riktigt bra. Hur känns det så här i efterhand? Ja, det klarade vi väl tyvärr inte riktigt av. Det var ju ganska svårspelade förhållanden också. Så det var väl inte mycket till bandymatch, och det var mycket kamp och krig och så där. Jag tycker vi tar absolut kampen, men ja, vi har en dipp i andra halvlek som där vi inte är tillräckligt bra. Jag kände ändå i paus att jag trodde absolut att vi skulle orka vinna den här matchen, men i andra halvlek går det fort när de har medvind och vi blir tillbaka pressade och lite oroliga och tar inte tag i vårat spel som jag tycker att vi har gjort här på slutet, tyvärr. Du sa även inför matchen att du ser ingen skillnad inför de kommande matcherna trots att det här var en sån krigarmatch. Det är så jämnt i tabellen. Kändes det nu även som att det var som vilken match som helst, eller kändes den annorlunda? Nej, men jag ser det som vilken match som helst. Sen är det ju såklart en match mellan två lag som ligger på ungefär samma placering i tabellen. Och om man ser det så, två lag som krigar med att undvika kval. Men det är två poäng och det är ett elitserielag på andra sidan. Så att jag tycker inte att det är något konstigt. Sen blir det ingen bra bandymatch på grund av vädret. Det går inte att spela det spel man vill. Och då får man anpassa sig. Och jag tycker vi hanterar det bra. Det vi inte klarar av, det är de 15 minuter kanske i första eller i andra halvlek i början där när det går att spela och de har medvind och det går fort. Hade vi hanterat det bättre så är jag övertygad om att vi hade vunnit. Vad skulle ni ha gjort för att kunna hantera det bättre? Vi skulle ha hållit i bollen lite mer och gått lite mer samlat till anfall. Och sen så skulle vi haka på dem lite bättre i våran defensiv. Vi blev väldigt låga och tillbakatryckta och de fick köra på oss. Så vi blev lite oroliga, kändes det som, när vi fick bollen själva. I slutskedet av matchen så blir du även utvisad. Vad var det som hände där? Ja, det blir sånt där, en sån här matcher. Det blir lite gruff och lite småtjafs. Det var ingen big deal.